Jag kan inte längta för en riktig motor. Jag tar fucking körkort för den här jäveln. Fy fan vad gött den går. Baby girl, what's your name? Looking pretty today. Fy fan vad gött. Jag får inte vara så kul med hojar. Jävlar, vad gött. Men du behöver inte kommentera att man inte ska motorvara som tvåtaktare, för det vet jag redan. Och det gör jag knappast. Det gjorde jag bara där, för jag började hålla utan händer. För det är görgött. Det börjar regna, nej. Skitsamma, det är så jag kunde då! Och på måndag, alltså imorgon, får jag antagligen mina supermotorfälgar, vilket kommer bli litt. För då är det däck på dem och grejer och det är en helg, fy fan vad nice. Man kan ju tåla det. Hell yeah. Oj, jag hade nog i tvåan. Jag trodde det är ettan. Jag vet inte vad det går. Varför reser det inte? Hoppas det är skit på kameran. Förlåt mig, jag är skit på kameran. Men jag har det CP-kul här så jag kan inte tänka på allt. Fy fan vad dålig wheelie det var. Men den var jävla kul. Det är jävla kul. Den ska alla kunna också ha kul. Fy fan vad kul det är.